Chris Brown till exempel, cancel 100% i mitt huvud. Men samtidigt, om den här... Hey, förstår du? Om den kom på i klubben, jag ska inte ljuga, jag hade fortfarande dansat. Hej och välkomna till Tänk till Talkshow. Jag heter Alexander och idag ska vi då diskutera cancel culture. Med mig för att prata om detta ämne har jag vår grymma panel. Välkomna. Tackar. Så jag tänkte dra några påståenden som vi kan diskutera tillsammans. Och framför er har ni då pingisracketar med 2 sidor. Okej? Ni måste alltså svara ja eller nej. Det finns inga mellanting. Är alla med? Yes. Grymt, då kör vi. Första påståendet. Jag skulle fortsätta lyssna på någons musik efter de blivit outade för något problematiskt. Okej, ja, nej. Alltså, antagligen så gör den här personen väldigt bra musik. För du lyssnade på den innan redan? Jag lyssnade på den innan och jag tänker typ... Lyssnar ni på rapmusik? Det finns ju folk som har sagt jag sköt han på gatan. Tupac är ett bra exempel. Han har ju blivit så här, han var ju fängslad för en sexuell trakasseri. Och det är ju en sån här cancel grej som vi hade ju cancelat han idag till exempel. Och det kom fram så men Tupac han rörde den här tjejen på ett sätt som inte var okej. Men nu är han gör ju så pass grym musik så att jag tror många liksom har sett över det. Och nu säger inte jag att jag vill cancel Tupac. Jag älskar Tupac. För det beror ju på vad den har gjort, förstår du? Okay. Alltså man kan inte bara säga någonting problematiskt. Så här, vad är det som är problematiskt? Sen så är det så här, tycker jag, den som wrote att det är problematiskt? Eller är det typ en populär åsikt som folk har, förstår du? Vart går din gräns? Våldtäktsmän, pedofiler, typ kvinnomisshandlare, sådana där saker. Alltså grejen är, jag håller ändå med Denzel att det handlar om hur situationen ser ut, vad som har hänt. Men oftast, alltså om det går emot mina principer och om det är någonting jag tycker är problematiskt så vill jag inte att den ska liksom tjäna på streamsen jag ger till den personen. Om det kommer ut att den här kändisen är rasist, varför ska jag fortsätta supporta den människan? Alltså folk kanske säger typ så här, jag supportar inte vad den gör men jag lyssnar inte på dens musik för det är 2 separata saker. Men det är det ju inte, för du konsumerar ju dens musik. Du ger ju den pengar på ett sätt. Rebecca, du sa ju nej. Har du slutat lyssna på någon då? Chris Brown. Chris Brown. Varför? Vad hände? Därför att han är en kvinnomisshandlare. Och det vill inte jag supporta. Alltså om någon skulle sälja droger, det är inte så att jag bara support, alltså för mig. Så länge det inte är att någon är rasistisk, sexistisk, homofobisk så är det så här. Okay. Då är det inte så stor grej. Hur förhåller ni er kring saker som man kanske inte är 100% säker på? Slutar man lyssna då? Nej, men alltså det är lättare att cancel someone när man vet att det är fakta. Så är det en ren, det finns bevis, video eller den här personen kanske står för. Låt säga 6ix9ine. Okay. Det går inte att säga att han inte säger n-ordet. För alltså, du lyssnar på hans musik och han säger n-ordet hela tiden. Det är någonting, alltså jag kommer inte lyssna på hans musik för det känns fel. Men okej, men supportar man någons handling automatiskt bara för att man lyssnar på musiken? Indirekt ja, för jag tänkte så här, en artist, eller om vi nu pratar om en artist, tjänar ju pengar på att göra musik. Den tjänar ju pengar för att folk lyssnar, streamar och så vidare. Så när du då gör de sakerna ger du den fortsatta möjligheter att kunna begå de handlingarna som de gör förmodligen. Fattar du? Men at the same time är det så här, om du är en våldtäktsman, oavsett om du har massa streams och massa pära kan du ju fortfarande gå och våldta någon. Då kommer jag in på diskussionen om så här, är konsten och konstnären 2 separata saker eller är det en och samma? Och jag tycker att det är en och samma. Jag är lite mer av att konsten borde få tala för sig själv. Det är lite typ som... ett exempel skulle vara Mona Lisa. Det är ett världskänd piece of art. Och sen så visar det sig att jag tror det var Leonardo da Vinci som var det. Han var den här hemska personen. Han var en slavägare under en tid när det var väldigt vanligt och typ accepterat i hans cirklar. Då tror jag bara att hans dåliga beteende som vi uppfattar idag var en konsekvens för hans tid då. Och att han inte borde bli typ bojkottad i framtiden bara för att han levde vad som uppfattades som normalt då. Just det här exemplet är inte relevant för att han är död och den tavla. Men jag fattar ditt argument. Sen, alltså saker som hänt för 2 år sedan, det är fortfarande relevant nu. Och mycket handlar om hur personen beter sig just nu. Hade jag nu suttit och pratat om jag är mot barnarbete och bla bla, men fortfarande handlar på cancel me.
Men om jag gjorde det förr och inte gör det nu, då har man ingen grund att cancel mig. Förstår du vad jag menar? Nästa påstående lyder så här. Jag har varit med och bojkottat någon sociala medier. Ja. Okej, ja, nej. Okej, vad hände? Ja, jag har cancelat ganska många och kritiserat ganska många. Och vissa tar till sig kritiken och andra fortsätter ju med det de gör. Har någon ett exempel? Vem har ni cancelat? Paolo Roberto har jag cancelat. Cissi Wallin har jag cancelat. Men alltså jag känner personligen för mig... Alexander Bard, bitch. Ja, men alltså sådana människor, alltså Paolo Roberto, Cissi Wallin, Alexander Bard. Jag känner att de, alltså för mig i alla fall, det har inte varit som att de alltid har varit cancellade, men jag har inte haft något intresse av de här människorna. Så för mig var det inte svårt att bara, nu ska jag aldrig handla Paolo Robertos tomatsås eller vad det nu kan vara. That was not hard, för att jag bryr mig inte om den människan på det sättet. David, du känner inte igen dig något av det här? Du hade varit nära att cancella någon. Jag vet ju vem Paolo Roberto är, men jag har aldrig varit en konsument av det han liksom säljer eller producerar. Men till exempel, jag kollar ju typ på YouTube och jag kollar på PewDiePie bland annat. Han har ju haft liksom jättemycket kritik för det han har sagt. Men där ser jag också så här kontexten. Och jag tycker det är väldigt, väldigt viktigt att många missar det, precis med cancel culture. Att man missar så här, men PewDiePie sa n-ordet. Och det är aldrig okej. Det är liksom respektlöst och det är inte schysst. Och sen så hade han en public apology och sa så här, det här var inte, alltså, det bara flög ut i en så här spur of the moment grej. Och jag tänkte så okej, jag köper det. Då kan jag liksom gå vidare med det. Jag behöver inte stänga av han. Och jag tror att det är det som många som cancelar folk alltså inte gör. Att de direkt hör så här, han gjorde den här saken, nu stänger vi ner han direkt. Men jag tänker så här att om man gör fel och någon kommer till mig och bara det här var fel, då försöker jag ta till mig det och så ändra på det och sen be om ursäkt. Jag tror att det är det viktigaste är. Och det är de jag räknade upp, de har ju liksom inte bett om ursäkt utan de fortsätter ju bara. Och det är det jag tänker att det är då de blir cancelled. För att då förstår de inte ens att de har gjort fel och de vill inte förändra på sig. En person ska inte behöva bli cancelled på grund av något de gjort för väldigt länge sedan. Nej, ja. Det beror på. Alltså man kan ju förändras från att vara så här, lite smårasist till att vara lite mindre smårasist. Fattar du? Det kan ju förändras. Men jag tror inte att man går från att vara typ så här, pedofil och mördare och dittan datten till att hej. Alltså det beror på, jag tänker så här, det man har gjort som barn till exempel. Alltså om det kommer upp massa skit om vad jag har gjort som barn, då är det lite så här, jo fast jag visste nog inte bättre liksom. Då är det en skillnad. Men som du säger, om man har liksom våldtagit någon alltså, då är det så här. Så därför så här, jag vill ju vara lite mittemellan när jag lyfter upp den här. Men ändå så tänker jag liksom att om människan har förändrats och visat att den har förändrats och gjort någonting för förändring, då är det så här, det är okej. Ja, men jag håller inte riktigt med om att man måste göra någonting för förändring. Jag tror man bara inte måste vara en dålig aktör. Om jag till exempel, alltså jag skulle inte gå på någon nu som har sagt någonting för 50 år sedan och bara, men när du var 13 så sa du så här, då går jag ju på en 13-åring. Jag går inte på den 50-åriga personen. Det är ju en annan människa. It was still you. Så du måste ju fortfarande kunna stå till svars för vad du gjorde då. Det där man måste ju kunna... Va? Ja, bror, om jag robbade dig när jag var 13 och du sen kommer till mig idag och var så här, när du gjorde det här, visst, jag var 13 år och jag kanske inte visste så mycket bättre, men jag måste ju fortfarande kunna stå till svars för det eftersom att jag fortfarande gjorde det. Man måste ändå kunna be om ursäkt, känner jag. Att be om ursäkt tycker jag att han borde kunna göra, men jag tycker inte så här, jag ska inte gå dit och bara, ja men ge tillbaka min mobil. Men alltså samtidigt, hela den här grejen med att alla varit unga, alla varit dumma och så vidare. Jag tycker typ, jag vet inte what type of ungdomar vi snackar om, because I know damn well. Om jag skulle run for president nästa år, på gud, man hade inte hittat någonting. Den som gjorde så här. Man hade inte hittat något. Noll! Med 110% säkerhet. Jag fattar inte varför det typ har blivit en del av att växa upp. Att, det är klart att man är ju lite rasistisk när man växer upp där. Och sen så. Förstår du? Jag fattar inte varför det är en grej. Twitter och Instagram är pålitliga källor för att cancel någon. Okej, divided. Vissa saker som postas på Twitter och Instagram är ju liksom legitta grejer. Typ som man lägger upp skärmdumpar. Alltså på vad någon har skrivit. Jag menar, det är ju legit. Nej, alltså grejen är så här. Det är jättelätt och det har blivit till ett skämt att man ska manipulera tweets, Instagram captions för att skämta om att vissa kändisar är problematiska. Sen hela den här Millie Bobby Brown-grejen. Att någon skrev på typ Twitter att hon träffade Millie Bobby Brown på flygplatsen och att hon drog av henne sjalen. Självklart är det ett skämt, men för alltså vissa typ småbarn, de fattar inte det. De tar det som det är sanning. Okej, vad skulle du basera din cancellation på då?
Någon som är, liksom, man ser beteendet, uttalanden som den personen själv har gjort, då är det lättare att cancel. Eller när det kanske finns en court order, alltså någon har blivit dömd för något. Okej, men då låt mig fråga så här. De flesta videos eller typ saker och ting som hon själv har sagt, om jag är en stor personlighet... Ja, man hittar dem på sociala medier. Exakt, ja. my point. Men det jag menar, alltså nu jag var ju tvungen att välja ja eller nej, men obviously det finns inget ja eller nej. Men jag tänker, vad är problematiken med just Instagram och Twitter då? Det är att du kan vara anonym, du kan ju ändra och manipulera text. Människor har ju motiv, och det finns ännu fler människor som har motiv när det kommer till framgångsrika och personer med mycket influens. Cancel culture är bara ett nytt sätt att föra kritik på. Okej. Alltså när det just handlar om kritik, om man cancelar någon, då cancelar man den. Man ger inte den utrymme för att växa. I vissa fall gör man det. Men oftast, hela cancelkulturen handlar om att ett gäng människor bestämmer sig för att vi bojkottar den här människan. Det är inte kritik. För kritik, om man ska ge någon kritik, då förväntar man sig att man ska få en respons, man ska tänka, den ska växa. Problemet är löst. Cancel culture, det är boom, du är borta. Alltså jag tänker att för att cancella någon så tycker jag ju först att man typ ska förklara problematiken. Alltså om det är någon som inte förstår. Men gör folk det? Det är det jag tänker. Ja. Alltså, när jag cancelar folk så försöker jag skriva till någon privat och bara hej, du skrev eller du gjorde det här. Jag tycker inte det är okej. Och sen så beroende på hur personen tar min kritik väljer jag att cancella personen eller inte. Men alltså jag tänker på lokal nivå. Alltså om du tänker Sverige-influencers kanske är lättare. Ja, men exakt. Men jag kan inte skriva till Chris Brown. Hallå, jag tänkte... Det är ganska löjligt att stänga ner någon innan de ens hunnit liksom få besvara sin kritik. Om det inte är om det inte är så här superbevisat. Om det är typ att jag går på stan och jag ser dig typ knivhugga någon man framför mig. Jag ser det. Du gör musik och jag slutar lyssna. Det finns typ... Chris Brown till exempel. Cancelled 100% i mitt huvud. Men samtidigt, om den här... Hey, förstår du? Om den kom på i klubben, jag ska inte ljuga, jag hade fortfarande dansat, jag ska ljuga, förstår du? Men han är fortfarande cancelled in my mind. Att följa någon som blivit cancelled är ett ställningstagande. Kom igen. Ja, vi kör så. Okej? Ja. Alltså grejen är, jag kommer inte gå... Är det ett ställningstagande? Ja, men samtidigt, alltså jag kommer aldrig go out of my way att följa någon och följa drama eller något sånt där. Men många älskar att följa problematiska människor just to see what they're up to. För att kunna svara, för att kunna göra allt det här. Men så det betyder inte att man kanske inte behöver följa det, men många går in på såna här konton för att seek the drama. Personligen, I don't do that, men jag tänker att det är inte alltid ett ställningstagande att man följer någon. But don't be a messy bitch then. Alltså, såhär, då följ inte den personen. Ja, det är onödigt. Då lurka bara som alla andra. Alltså, vet ni hur många personer varje dag? Jag vill se vad som händer i deras liv. Vilka du lurka hos? Jag lurkar hos många människor, men det är för en annan dag. Men jag hade inte följt dem för att folk sen ska se att jag följer den här personen. Sen ska folk tro att jag tycker... Nej. Alltså vad jag har märkt är att när någon blir outad så brukar man oftast gå in på det Instagram-kontot, kolla vilka gemensamma följare som fortfarande följer den outade personen. Och så börjar man nästan hänga ut dem också. Det är lite overboard att du ska gå igenom alla, för man vet inte alltid the connection behind it. Alltså, Ni vet när Paolo Roberto... Men vem följer Paolo Roberto? Det är det som är grejen. Det är typ 200 000 människor. Låt mig gå och kolla. Sen så vet jag såg Erik, Johan... Du vet, så jag blev så nasty. Låt mig avfölja. Förstår du? Men annars, om det störde mig så där mycket, då hade jag förmodligen frågat den personen. Alltså obviously, om det är en person som jag faktiskt känner, annars hade det varit lite skumt. Rebecca, du var på väg att hoppa in där. Vad tänker du? Nej, men jag tänker typ så här, jag frågade mina följare typ när det kom ut, när till exempel Cissi Wallin uttryckte sig jättetransfobiskt på sin Instagram, så hade jag typ så här 75 gemensamma som följde henne. Och så frågade jag liksom så här, okej, men varför följer ni henne? Och varför följer ni mig? För vi står ju inte för samma saker. Och då var det folk som skrev bara, men jag vill ha koll på henne. Och det är så här, okej, jag kan förstå till viss del, men står ni upp för transpersoner i kommentarsfältet eller är ni bara tysta? För att är ni bara tysta, då normaliserar ni transfobiska beteenden och då är ni alltså lika dåliga liksom. Men jag tycker också att det är ställningstagande för att genom att följa en person ger du den personen mer uppmärksamhet, vilket kan ge den personen mer möjligheter. Förstår du? Det är exakt samma sak som att sitta och streama någons musik på Spotify. Alltså,
Det kan ju vara samma sak som jag sa innan, det här med att jag låter nog konsten tala för sig själv. Ett exempel skulle ju vara om en skitperson är en fotograf, men jag älskar hans fotografier på min Instagram-feed. Då är det så här, jag vet till exempel inte allting som alla artister har gjort. Jag bryr mig om... Men nu vet du vad den här fotografen har gjort. Du vet vad den här fotografen har gjort. Kommer du fortfarande följa den och likea bilderna? Ja, alltså om de är bra... Det är det där... Du vet att den här fotografen... Han våldtog Amanda, Johanna, Adam, Hannes, Josefin. Ja, ganska äckligt, ja. Okay. Men frågan är det ett påstående att han har våldtagit Josefin, Amanda och de här människorna? Eller har det blivit bevisat att han har gjort det? För i sådana fall så ska han ju inte kunna ta foton. Då ska han ju vara i finkan. Men vänta, paus. Vet du hur många våldtäkter som inte är bevisade men det är fortfarande våldtäkt? Fattar du vad jag menar? Så man kan inte gå på så här, okej, men den här personen är inte dömd så att, men då är det lugnt. Men är inte det säkraste sättet att liksom... No, not really. Alltså det beror ju på. För tänk dig, om jag har jättemycket pengar, förstår du? Och sen så är den som anklagar mig någon fattig nobody från typ landet. Okay. Vem tror du hade vunnit in a court case? Förmodligen jag. Så man kan inte heller gå baserat på om någon är dömd eller inte. Cancel culture används bara mot personer med makt. Okej. Sättet man gör det här på, för så att jag skulle vilja cancella dig, vi vänner. Då hade jag sagt, hej, 14.30 T-centralen, kan du ses? Går man fram, tja, du är cancelled bara så att du vet. Så går man därifrån. Men då ser inte jag det som cancel, alltså culture riktigt, förstår du? Utan då är det så här, det är en person som har betett sig dåligt, som är din vän och du vill inte vara i den kretsen längre. Jag kommer med 10 personer. Ja, men cancel är väl lite att vi försöker strama åt så att personen inte kan ha samma ekonomiska förutsättningar som den hade tidigare. Förstår du? Av att du inte vill vara min vän för att du tycker att jag är problematisk liksom, när vi är ensamma i ett rum. Det kommer inte genera att jag förlorar min makt, förstår du? Och därför tänker jag att cancel culture, hela huvudsyftet är ju att man ska strama åt personer som har makt och som är problematiska. Men jag tänker att man kan cancella folk i sina kretsar. Ja, gud, ja. Tänk, alltså, låt oss säga att du har en speciell hobby. Ni är liksom tusentals personer som träffas i en viss hobby. För oss som inte är intresserade av det här är det helt oviktigt. Det är inga stora namn. Du bryr dig inte att den har blivit cancellad eller inte cancellad, för den är oviktig för dig. Men för andra personer kanske den här personen är jätteviktig, även om det är bara på lokal nivå. Det handlar inte om stora följare. Så att cancella en sån person, det är ändå samma princip. Alltså i din krets, eller vi säger att det handlar om någon sport eller skola eller en politisk grupp. Du kanske har cancellat ordföranden i din liksom, ungdomsgrupp i din lilla kommun. Alltså, cancel culture, så som jag har definierat det innan bara, det är det här med att du inte låter dem responda. Om jag skulle säga nu, men Alex, vad gör du? Du tar mig ju ganska dåligt där. Det har jag inte liksom sagt ja till. Alltså, då, utan att du har hunnit säga någonting tillbaka till mig, då går vi på och säger så här, nej men Alex, han är ju värsta tafsaren. Varför ska han sitta här på tänk till och göra saker? Och sen så säger du, oj nej, det var bara mitt ben som snudda. Okej, det är lugnt. Onödig cancel, ditt namn har inte blivit förstört. Men jag tror inte, vem cancelar folk så? Det är det. Vem gör det? Nästa påstående blir: cancel culture tvingar fram diskussioner om bland annat rasism, sexism och transfobi med de som aldrig skulle prata om det annars. Okej? Och alla höll med. Ja. På vilket sätt? För att de är on the spot. De måste. Det kan handla om kändisar som har hållit sig helt neutrala. De pratar inte om politik, de pratar inte om liksom, saker som händer i samhället. Men sen när någonting händer och de blir outade för att de har sagt någonting konstigt, då måste de prata om det. Och helt plötsligt så är de så här, men jag har visst supportat det här, ni ser inte vad som händer bakom kulisserna. Jag tror att det kan starta en diskussion bland typ fans, förstår du, som kanske inte bryr sig om såna frågor egentligen. Vi säger att alla skulle bestämma sig för att Beyoncé är cancelled för att Beyoncé är... Inte för att Beyoncé någon skulle göra någonting, men vi säger. Och hon kanske är en massa fans som aldrig ens har tänkt på vad transfobi är. Men eftersom att det blir en grej som folk tar upp så kommer de förmodligen kolla upp det och sen så kanske Counter förhoppningsvis lära sig någonting om det. That's what I think. Men jag tror också till exempel att om de här kändisarna vinner på att cancella, då kan de cancella. Okej, hur menar du? Alltså att
Ja, men till exempel med Paolo Roberto, att det är väldigt många som så här känner att men det är klart jag ska stå upp för det här liksom, och cancella honom. Men sen när det kanske kommer till deras privata sfär så kanske de umgås med snubbar som beter sig jättesexistiskt. Men de vinner ingenting på att cancella dem, så då gör de inte det. Men de cancelar personer som de vinner på att göra, för då kanske folk uppmuntrar bara wow, bra att du stod upp för det. Och då får de publicitet för att de stod upp för det, men i själva verket så kanske de inte ens gör det i verkliga livet. Och jag tror också liksom att men folk gör det bara ibland för publicitet, att de inte tycker så. Så som du sa också, att man typ inte pratar om viktiga frågor på sina plattformar och sen helt plötsligt gör det bara för att folk kanske kommenterar bara, varför har inte du uppmärksammat det här? Och så gör man det bara för att man känner sig pressad att göra det. Det är så fake activism. Ja. Jag tror det är mycket virtue signaling i cancel culture. Väldigt, väldigt mycket. Det är så här, Hur tänker du? Men det är typ om jag skulle säga så här, Justin Bieber gjorde den här hemska saken, jag skulle aldrig göra som en kvinna. Jag är en gentleman, det är bara rosor och champagne. Fattar du vad jag menar? Då, genom att liksom outa honom som en dålig aktör, då visar jag liksom mina värderingar någonstans. Okay. Det är det jag menar med att det är virtue signaling, att jag visar att jag är bättre än folk. Men att cancella någon, där är ett ställningstagande. Är ju. Du visar ju öppet att du inte håller med den här människan. Och det är därför jag tror att folk förväntar sig att kändisar ska cancella andra kändisar. Jag tror att det kan få folk att rannsaka sig själva, men på gud, jag tror inte så där bra om folk. Det enda jag tror kan hända är att de kanske slutar vara rasistiska öppet, och då har man ändå vunnit någonting, för då slutar de influera andra människor till att vara rasister. Punkt. Tack så mycket. Och tack till alla som har tittat eller lyssnat. Glöm inte att prenumerera på Tänk till så ni inte missar våra andra avsnitt. Och vill ni bara lyssna, då hittar ni oss där poddar finns. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då!